learningphrases.com. Palun tellige minu YouTube'i kanalit. Sa näed imeilus välja. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Mulle meeldib su stil. Jag gillar din stil. Jag gillar din stil. Jag gillar din stil. Sa peaksid olema uhke enda üle. Du borde vara stolt över dig själv. Du borde vara stolt över dig själv. Du borde vara stolt över dig själv. Mulle meeldib su suhtumine. Jag gillar din attityd. Jag gillar din attityd. Jag gillar din attityd. Sa oled üli hea kuulaja. Du är en bra lyssnare. Du är en bra lyssnare. Du är en bra lyssnare. Mulle meeldib su naeratus. Jag gillar ditt leende. Jag gillar ditt leende. Jag gillar ditt leende. Sa oled imeline. Du är underbar. Du är underbar. Du är underbar. Mulle meeldib su nimi. Jag gillar ditt namn. Jag gillar ditt namn. Jag gillar ditt namn. Su häl on vaimustav. Din röst är fantastisk. Din röst är fantastisk. Din röst är fantastisk. Mulle meeldib su avatus. Jag gillar din öppenhet. Jag gillar din öppenhet. Jag gillar din öppenhet.
Sa olet väga tukev. Du är riktigt stark. Du är riktigt stark. Du är riktigt stark. Ma armastan su uut soengut. Jag älskar din nya frisyr. Jag älskar din nya frisyr. Jag älskar din nya frisyr. Sa annat mulle lootust. Du ger mig hopp. Du ger mig hopp. Du ger mig hopp. Ma imätlen su julkust. Jag beundrar ditt mod. Jag beundrar ditt mod. Jag beundrar ditt mod. Sa olet inspirationiks meile kõigile. Du är en inspiration för oss alla. Du är en inspiration för oss alla. Du är en inspiration för oss alla. Ma hindan su ausust. Jag uppskattar din ärlighet. Jag uppskattar din ärlighet. Jag uppskattar din ärlighet. Sul on yli hea huumorimeel. Du har ett stort sinne för humor. Du har ett stort sinne för humor. Du har ett stort sinne för humor. Mul on õnn sind tunda. Jag är så lycklig att få känna dig. Jag är så lycklig att få känna dig. Jag är så lycklig att få känna dig. Sa lõhnad väga hästi. Du luktar väldigt gott. Du luktar väldigt gott. Du luktar väldigt gott. Ma ei suuda sinu peale mitte mõelda. Jag kan inte sluta tänka på dig. Jag kan inte sluta tänka på dig. Jag kan inte sluta tänka på dig. Sa oled nii tark. Du
Du är så smart. Du är så smart. Du är så smart. Mulle meeldib su kõnnak. Jag gillar hur du går. Jag gillar hur du går. Jag gillar hur du går. Sa näed võrratu välja, nagu alati. Du ser fantastisk ut, som alltid. Du ser fantastisk ut, som alltid. Du ser fantastisk ut, som alltid. Mulle meeldib su mõtteviis. Jag gillar hur du tänker. Jag gillar hur du tänker. Jag gillar hur du tänker. Sa oled tõeline sõber. Du är en sann vän. Du är en sann vän. Du är en sann vän. Mulle meeldib su energia. Jag gillar din energi. Jag gillar din energi. Jag gillar din energi. Sa oled üli heaks eeskujuks meile kõigile. Du är ett bra exempel för oss alla. Du är ett bra exempel för oss alla. Du är ett bra exempel för oss alla. Mulle meeldib su enesekindlus. Jag gillar ditt självförtroende. Jag gillar ditt självförtroende. Jag gillar ditt självförtroende. Sul on parimad ideed. Du har de bästa idéerna. Du har de bästa idéerna. Du har de bästa idéerna. Ma imätlen su visadust. Jag beundrar din uthållighet. Jag beundrar din uthållighet. Jag beundrar din uthållighet.
Sa olet niin unikaalne. Du är så unik. Du är så unik. Du är så unik. Ma armastan su videoit. Jag älskar dina videor. Jag älskar dina videor. Jag älskar dina videor. Sa olet tõesti midagi erilist. Du är verkligen något speciellt. Du är verkligen något speciellt. Du är verkligen något speciellt. Ma olen sinusse armunut. Jag är kär i dig. Jag är kär i dig. Jag är kär i dig. Sa olet päikesekiir. Du är en solstråle. Du är en solstråle. Du är en solstråle. Ma imetlen su spontansust. Jag beundrar din spontanitet. Jag beundrar din spontanitet. Jag beundrar din spontanitet. Sa olet vastupandamatu. Du är oemotståndlig. Du är oemotståndlig. Du är oemotståndlig. Mulle meeldib su entusiasm. Jag gillar din entusiasm. Jag gillar din entusiasm. Jag gillar din entusiasm. Sa olet visionär. Du är en visionär. Du är en visionär. Du är en visionär. Ma imetlen su optimismi. Jag beundrar din optimism. Jag beundrar din optimism. Jag beundrar din optimism.
Sa väärid ühte kallistust praegu. Du förtjänar en kram just nu. Du förtjänar en kram just nu. Du förtjänar en kram just nu. Ma tõsiselt naudin sinuga ajaveetmist. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Sa oled alati nii tore. Du är alltid så trevlig. Du är alltid så trevlig. Du är alltid så trevlig. Ma armastan su uusi jalanõusid. Jag älskar dina nya skor. Jag älskar dina nya skor. Jag älskar dina nya skor. Sul on helge tulevik veel ees. Du har en ljus framtid framför dig. Du har en ljus framtid framför dig. Du har en ljus framtid framför dig. Ma armastan su lovust. Jag älskar din kreativitet. Jag älskar din kreativitet. Jag älskar din kreativitet. Sa oled võimas naine. Du är en kraftfull kvinna. Du är en kraftfull kvinna. Du är en kraftfull kvinna. Mul on nii hea meel, et leidsime üksteise. Jag är så glad att vi hittade varandra. Jag är så glad att vi hittade varandra. Jag är så glad att vi hittade varandra. Sa oled väga attraktiivne mees. Du är en mycket attraktiv man. Du är en mycket attraktiv man. Du är en mycket attraktiv man.
Ma olen õnnelik, et sind näha sain. Jag är så glad att se dig. Jag är så glad att se dig. Jag är så glad att se dig. Sul on imeline keha. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp. Ma imetlen sind. Jag beundrar dig. Jag beundrar dig. Jag beundrar dig. Su vanemad on kindlasti väga uhked sinu üle. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Ma usaldan sind. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Su naeratus muudab mu alati õnnelikuks. Ditt leende gör mig alltid glad. Ditt leende gör mig alltid glad. Ditt leende gör mig alltid glad. Ma tean, et sa suudad seda. Jag vet att du kan göra det. Jag vet att du kan göra det. Jag vet att du kan göra det. Sa oled mu lemmik näitleja. Du är min favorit skådespelerska. Du är min favorit skådespelerska. Du är min favorit skådespelerska. Ma armastan su rääkimisviisi. Jag älskar hur du pratar. Jag älskar hur du pratar. Jag älskar hur du pratar. Sul on hea inimese maine.
Du har rykte om att vara en trevlig person. Du har rykte om att vara en trevlig person. Du har rykte om att vara en trevlig person. Ma olen nii õnnelik, et me kohtusime. Jag är så glad att vi träffades. Jag är så glad att vi träffades. Jag är så glad att vi träffades. Sa näet fenomenalne välja. Du ser fenomenal ut. Du ser fenomenal ut. Du ser fenomenal ut. Ma imätlen su retorilisi oskusi. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Sa olet nii lahke. Du är så snäll. Du är så snäll. Du är så snäll. Mulle meeldib su aktsent. Jag gillar din brytning. Jag gillar din brytning. Jag gillar din brytning. Sa näed fantastiline välja selles kleidis. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Ma armastan sind. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Sa olet vinge tantsija. Du är en fantastisk dansare. Du är en fantastisk dansare. Du är en fantastisk dansare. Ma usun sind. Jag tror dig. Jag tror dig.
jag tror dig. Sul on hea maitse. Du har bra smak. Du har bra smak. Du har bra smak. Ma usun sinussa. Jag tror på dig. Jag tror på dig. Jag tror på dig. Sa olet uskomattult andekas laulja. Du är en oerhört begåvad sångare. Du är en oerhört begåvad sångare. Du är en oerhört begåvad sångare. Ma olen niin uhke sinu yle. Jag är så stolt över dig. Jag är så stolt över dig. Jag är så stolt över dig. Sa olet parim ema maailmas. Du är den bästa mamman i världen. Du är den bästa mamman i världen. Du är den bästa mamman i världen. Ma tahan sind näha. Jag vill träffa dig. Jag vill träffa dig. Jag vill träffa dig. Su önnelikkus on nakkav. Din lycka är smittsam. Din lycka är smittsam. Din lycka är smittsam. Ma tahan sinuga kaisuttada. Jag vill gosa med dig. Jag vill gosa med dig. Jag vill gosa med dig. Sa olet silmapaistev isa. Du är en enastående far. Du är en enastående far. Du är en enastående far. Ma tahan sind aidata. Jag vill hjälpa dig.
Jag vill hjälpa dig. Jag vill hjälpa dig. Sa olet niin armas. Du är så söt. Du är så söt. Du är så söt. Mä armastan su silmi. Jag älskar dina ögon. Jag älskar dina ögon. Jag älskar dina ögon. Sa olet niin naljakas. Du är så rolig. Du är så rolig. Du är så rolig. Mä tahan sind suutelta. Jag vill kyssa dig. Jag vill kyssa dig. Jag vill kyssa dig. Sa peaksid olema modell. Du borde vara en modell. Du borde vara en modell. Du borde vara en modell. Ma armastan sinuga koos töötamist. Jag älskar att arbeta med dig. Jag älskar att arbeta med dig. Jag älskar att arbeta med dig. Sa tood rõõmu sind ümbritsevatele. Du ger glädje till det omkring dig. Du ger glädje till det omkring dig. Du ger glädje till det omkring dig. Ma tahan sind õnnelikuks teha. Jag vill göra dig glad. Jag vill göra dig glad. Jag vill göra dig glad. Sa olet mu kangelane. Du är min hjälte. Du är min hjälte. Du är min hjälte.
Ma tahan sinuga abielluda. Jag vill gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Sa oled nii võluv. Du är så charmig. Du är så charmig. Du är så charmig. Mulle meeldiks sinuga koos elada. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Sa oled hinge mattev. Du är fantastisk. Du är fantastisk. Du är fantastisk. Ma tahan olla sinu moodi. Jag vill vara som dig. Jag vill vara som dig. Jag vill vara som dig. Ma tahan sinuga koos olla. Jag vill vara med dig. Jag vill vara med dig. Jag vill vara med dig. Sa oled mu elu armastus. Du är mitt livs kärlek. Du är mitt livs kärlek. Du är mitt livs kärlek. Sa oled imeline õpetaja. Du är en bra lärare. Du är en bra lärare. Du är en bra lärare. Tänan, et minuga rääkisite. Tack för att du pratade med mig. Tack för att du pratade med mig. Tack för att du pratade med mig. Tänan teid toetuse eest. Tack för ditt stöd. Tack för ditt stöd. Tack för ditt stöd. Tänan teid kogu abi eest.
Tack för all din hjälp. Tack för all din hjälp. Tack för all din hjälp. Tänan teid lahkete sõnade eest. Tack för dina vänliga ord. Tack för dina vänliga ord. Tack för dina vänliga ord. Aitäh teile, et vaatasite mu videot. Tack för att du tittade på min video. Tack för att du tittade på min video. Tack för att du tittade på min video. learningphrases.com Palun tellige minu YouTube-kanalit.